travsporten är en fängslande, en stimulerande sport. Där uppfödningen, träningen, tävlingen ger ett otal stora och större glädjeämnen. Att få en hästtävling född, att se den växa upp. Att känna hur travanlagen utvecklas. Att se den segra i den vackra striden. Men travsporten är också full av besvikelser som gör en ödmjuk. Det här skulle ha blivit sagan om Sonny Sam Junior, som föddes i fager roslagsnejd och växte upp till stjärna, till Skandinaviens snabbaste tvååring i sin kull, men sedan stoppades i sin karriär av ett tillfälligheternas nyckfulla spel. Samma travsportens liv och charm ger i alla fall de följande rapsodiska bildsveten från Stockholms och Stockholms travsällskaps vackra Solvalla, där de stora travfäderna Red Bon och Mr. McElwain från portalens torn blickar ner på sentida ättlingar och på en tävlingsdags alla entusiastiska besökare. Men nu är det vardag på stallbacken och vi ser några kända kämpare visas upp. Det är Big Nog, den oförlitlige. En av de bästa hästar som någonsin uppträtt på en europeisk travbana. Men i äldre tider var Chilton någonting liknande. Även han slog rekord och internationella mästare i samma frejdiga stil. Och som pappa har han på gamla dagar fått en ny vår. Han har fått nya stjärnor att tända. En Chiltons senare efterföljare är Bullwalk. En internationell stortravare av högsta klass under sin tävlingstid. Och på några få års verksamhet i den moderna svenska aveln har Bullwalk redan hunnit skapa sig ett bestående namn som av allt att döma kommer att bli ännu större. Men Big Nogs arvtagarinna, det är Lime Abbey, den största svenska stjärnan 1942-1946 med en makalös serie storsegrar som toppas av första svenska triumfen i skandinaviskt mästerskap. Men det är inte bara kungar och dronningar i travsporten. Det finns vanliga travare också. Och de behövs på sitt sätt lika väl i lämpligt antal. Och alla får de samma trimning inför kommande tävlingar. Unghästar kommer in från stuterierna då de närmar sig tvåårsåldern. Och så sakteliga ges de en uppfattning om vad det egentligen är frågan om. I etapper får de försiktigt vänja sig vid alla de enligt deras mening konstiga påfunden. De får bettet i mun, de får sele. De körs utan vagn, så småningom med både sådan och kusk, tempo tilltar. De blir med ett ord inkörda, och i det följande trimningsarbetet ingår som en lika stor som viktig del den så kallade långsamkörningen. Unghästen lägger stolt några tum till sitt travkunnande. Han får ju vänja sig vid omgivningen, och han får röra sig bland de äldre travrevarna. Men först och främst får han motion och kondition. Och samma viktiga beståndsdel i träningen är långsamkörningen även för de redan tävlingsvana hästarna. Den kan väl på två sätt göra skäl för sitt namn. Dels är det alltså inget snabbare tempo och dels kan det nog vara ganska långsamt för de medverkande. Men tro mig, sällan pratas det häst så som när ekipagen åker runt, runt och åter runt någon timme i stöten. Efter allt det förberedande arbetet har även Sonny Sam Junior kommit så långt att han kan få ett ordentligt snabbarbete. Han är klädd efter alla konstens regler och till slut får han också käkremmens häst, den som ska hjälpa till att ge honom balans och stöd. Starten går. I det följande får ni omväxlande bilder av Sonny Sam Junior med pacemaker och av Big Nog. Ni ser nog själv skillnaden. Men det hindrar inte att unghästen sköter sig fint, förbluffande fint för en sån grön talang. Så fint att pacemakern har svårt att följa med. Och arbetet är så pass betydelsefullt att självaste tränarpappa Nobin kontrollerar hastigheten med sitt erfarna ur. Och förstulet tittar efter vad det blev. Men kejsaren Big Nog är oförliknelig i sin bevingade flykt över banan. Inte sant? Thank you.
Och efter det välförrättade arbetet är det erfarna och kunniga stallmäns tur att rycka in. Det arbete de utför är sannolikt inte det minst betydelsefulla för att hästen ska trivas så att han når och behåller formen. Med vaskning, frottering, svagning, sköljning och annat. Veckan före debutframträdandet får unghästarna för första gången stifta bekantskap med startbanden. Och naturligtvis är de flesta galoppbarn i början. Men tävling ska det bli. Och nu får tränarna lämna startuppgifter till presskommissarie Racing Rose. Blöta på tummen. Inga frågetecken här, Sundin. Men vården går vidare. Och vid skolningen, denna utomordentligt viktiga detalj, är det självklart att han kommer med till instruktion och inspektion. Sveriges balansekvilibrist nummer 1 är E.J. Nordin. Det finns en väldig massa olika skor. Tunga, lätta, runda, hokus pokus. Ovala, tvärbeslagna, uppbyggda. Och det vill till att rätt sko kommer på rätt tog och kommer på efter ett noggrant och korrekt arbete. Och hovarna är ömtåliga och penslat för att hållas mjuka och hela. Min exercislöjtnant kom gärna och strök sin vita handske under buken på den häst jag hade ryktat. Ve syndaren om det syntes en aningsskiftning i svart. Och rykten är viktig. Men hur väl en travare än sköts, hur försiktigt han än arbetat, så kan han få sina skavanker. Sunnitam junior kom i förtid ur leken. Och olyckan kan drabba den bäste, till och med Vignon. Under ledning av veterinärerna Hegerstad och Mellroth störtas kejsaren omkull på halmbädden för att få behandling för sitt skadade ben. Ett urval av Solvalla starka karlar assisterar med Biggens egen Svante Andersson i spetsen. Hästen bedövas. Håret klipps bort. Och så gör doktor Hegerstad ingreppet. Vignon ska brännas för sitt onda. Och här är det fråga om en perfekt sträckbränning. Där det hettade järnet i parallella sträck fräser in mot den skadade senan. Avsikten med en sådan operation är i första hand att öka blodtillförseln för att läkningen på så sätt ska påskyndas. Senorna är nämligen mycket fattiga på blodkärl och har därför svag egen läkningsförmåga. Så slår då klockan för den stora tävlingsdagen. Den väldiga publiken strömmar till från alla håll och kanter. Vad gör det väl att man får stå i kö om man har chans till sån sport? Och sådana vinstmöjligheter, det får man väl inte heller glömma. Men då måste man naturligtvis skaffa sig travrondens tips. Den som är oklok nog att vända ryggen till får skylla sig själv. På tredje plats blir trängseln allra störst. Men arrangörerna har onekligen på allt sätt sökt göra publiken till lags med både toto, läktare och serveringar. Inne på stallbacken är det lugnet före stormen. Men alla arbetar metodiskt för att ingenting ska klicka. För att ingen tunga ska sladdra i ogjort tipsveder. Och ut ur stallet kommer det färdiga tävlingsekipaget, degersuget och färggrant. Och man samlas under inskrivningschefens kommando för att ordna in sig i programmets nummerföljd. Färdiga för defilering för publiken. Och för Solvallas myndiga överdomare, målvinkels- och hoteslagsspecialisten Erik Åkerblom. Så
som hälsas respektfullt. Publiken börjar så smått ordna in sig i köerna framför totalisatorn. Men ännu har inte blivit rusning, då har man det sannolikt inte så här långt inne hos de jäktade försäljarna. Ännu är folket upptaget av en sista chans och spelbedömning. Klockan samman till strid. Och uppe i domartornet ljuder generalsekreterare Karl Erikssons högtalarkommando. Till start. Publiken har gjort sitt val. Och konkurrenterna laddas upp till den spännande utlösningen på sina respektive startplatser. Överstart Rundqvist utför sin berömda och suveräna flaggmanöver. Och fältet rusar iväg i sin edla tävlan, i sin rafflande strid. Det är ett magnifikt fält med högklassiga svenska travare som slåss för en god placering under loppet. Kuskens taktik är ett gott stöd till hästens teknik och kapacitet. Båda samarbetar för en ännu bättre placering i mål. Upplösningen nalkas, sista kurvan. Spurten dras upp, sista biten mot mål. Finishen, mål. Undra på att publiken reser sig i spänning. Och det stolta segerekipaget får sin belöning. Det är Lime Abbey och Gunnar Nordin det är frågan om denna gång. Och dessa två samspelta och förnämliga aktörer har ju scenvanan inne för sånt. Ni hör väl travhistorieskrivare Nyström och banmästare Blomqvist replikskifte. Vilken häst! Vilken sport!